Att veta om man får använda en källa kan vara något av ett detektivarbete. Om jag vill använda en bild, statistik av något slag, så dyker ofta det här upp när jag klickar på bilden. Bilderna kan vara skyddade enligt upphovsrättslagen. Enda sättet för mig att veta säkert vad jag får göra är att besöka sidan som bilden kommer ifrån. Ibland tar det lång tid att hitta den information man behöver, men på den här sidan så finns den längst ner. Och här hittar jag upphovsrätten. Mycket riktigt, jag har inte rätt att använda bilden, och om jag vill citera texten så ska jag naturligtvis ange källan och denna sida. Man kan alltid ta kontakt med det som skapat en sida eller skapat ett material om man är osäker. Kristina Alexandersson och många andra använder sig av något som kallas Creative Commons. Och då gäller lite andra upphovsrättsregler. Inom Creative Commons så finns det flera olika nivåer. Väldigt vanligt är att Creative Commons-skribenter och kreatörer tillåter att människor använder och delar med sig av deras arbeten. Men det är viktigt att ange varifrån man tagit arbetet, vad källan är. Oftast är det också så att Creative Commons vill inte att man använder ett material för kommersiella syften. Du får inte sälja till exempel den här bloggtexten som du nyss läst och förtjäna pengar på det. Det säger sig självt. Sedan finns det Share Alike som är ett slags krav på att om du använder Creative Commons så ska du också själv skriva under Creative Commons och låta andra ta del av ditt material. Hur mycket du vill att människor ska få använda ditt material bestämmer du själv. Du kan tillåta dem att enbart dela det. Du kan till och med låta dem ändra på det och vidareutveckla det.